Vi tänkte kika på den här torrdräkten, Sandline Elements. Det är en dräkt som vi på Kjok-sidan har designat tillsammans med Sandline. Grundspecen på den här dräkten var egentligen att få till ett så bra material som möjligt på en dräkt till ett så bra pris som möjligt. Så att den är egentligen till för personen som kanske köper sin första torrdräkt, vet inte riktigt hur mycket kommer man använda den här dräkten och kanske inte vill lägga för mycket pengar. Men den ska fortfarande verkligen hålla kvalitet uppe, den ska andas bra, god livslängd och framförallt ha de här skydden på knäna, skydden bak och så vidare. Passa till allt ifrån paddling, segling, vattenskoter eller bara känna sig säker ut motorbåten till havs. Vad säger du, Jessica, nu när du fått på den här? Har du några första synpunkter? Ja, men den känns väldigt robust och säker samtidigt som den känns kroppsnära och enkel på samma sätt. Den känns behaglig. Om vi kikar lite närmare på de här tekniska specifikationerna. Dels har vi materialet i den här med en vattenpelare på 20 000 mm, vilket är väldigt bra. Matchar de flesta dräkterna på marknaden. Och det tycker jag är fantastiskt ihop med den här smidigheten som du nämnde, att den ändå är så pass mjuk och trevlig. Andningen ligger på 6000 gram per kvadratmeter och dygn, vilket också är en väldigt bra siffra. Neoprenmudd i halsen, liksom enkel att få på, elastisk, har det här skyddande nylonlagret på utsidan av mudden som fortfarande gör den stark. Tar vi handledsmuddarna av en tät latexmudd, sitter bra åt. Enkel att justera om man skulle behöva det. Enkel att byta om man skulle behöva det någon gång. Hela latexfötter. Så att även om man bara vadar ut i vattnet så kommer inte komma in något vatten i dräkten. Och framförallt så kan du även se till att ha varma fötter på mullsockerna. Går vi på andra detaljer så har vi en bra diagonal dragkedja som går väldigt lätt. Det är lätt att öppna och stänga. Du har ordentliga förstärkningar både på stussen och på knäna. Så att inga problem att sätta sig på en klippa när man kommer upp. Eller om man behöver liksom stå på knä och förbereda en kajak. Även om du verkligen står på sten så behöver man inte vara orolig för att slita på dräkten. En annan bra grej är att det är hängslen insides. Så att man kan lätt knäppa av den, ta av överdelen och bara låta den hänga. Det är väldigt smidigt. Förutom att vara en riktigt bra insektsdräkt för paddlaren, så är det här en toppen direkt att ha på landet. Där en kanske vill ut och segla, en ska ha den till vattenskoten och den finns ju faktiskt till och med till de allra minsta barnen också. Så en prisvärd allround-dräkt som hela familjen kan ha stor glädje av.